Alright boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på u7buy.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för att spara 5%. Hallå uppe och varmt välkomna till en ny video med kanal. Idag har vi fått en Malangsar och en Gundogan. Malangdi. Jag är genuint glad över det. Jag behöver faktiskt fransman från Premier League och han är Chelsea-spelare. Finns det något? Vad är detta för promo? Det är inte ens en promo. Är det det? Är det en promo? Förmodligen. Men alltså, det finns inga kort man kan packa. Jag tror att de skulle göra så som de har gjort alla andra år. Som Team of the Year-uppvärmning. Att alla så Team of the Year-nomineringar får typ plus ett i alla stats. Det var det lite nice att se. Men ingenting. Har vi någonting SPC? Ilkay Gundogan. Okej, så han är SPC-spelare. Jag antog att han var det faktiskt. Malangsar är då objektspelare. Det är fyra objekt för 90 rated Gundogan. Jag menar kortet, det är sjukt bra. Jag har en känsla av att detta kommer att vara överpris. Vi ser ett skämt. Det här är bara det bästa pranket någonsin. Det kan inte vara seriöst detta. Vem i rätt sinnestillstånd hade betalat, vad är det där, typ en halv miljon för Ilkay Gundogan? Bara det 88-betade laget kostar upp 300k. Och en subscriber på DM DMar mig att det ska komma ett ikonspelval nu på söndag. Vilket också passar ganska bra. För detta här Iconshop-spelvalet tänkte jag faktiskt öppna på söndag. Eller lördag, vilket är idag för er. Jag har sagt ganska länge att jag tänkte streama detta. Men jag kom sen på att det blir lite konstigt att bara streama detta. Alltså bara ett spelval. Jag hade kunnat streama när jag öppnade era paket också. Skulle ni väl se det? För jag vet inte hur många som har ikonpaket som jag kan öppna. Idag blir det fel, alltså typ klockan 6 ikväll eller någonting. Jag tror att jag hinner göra detta, men alltså att bara öppna detta i stream, jag tycker att det är lite för lite. Så jag hade kanske kunnat spela weekly. Jag är inte helt övertygad om att streama, men vi har en uppgradering Anfall 83. Varför ge detta nu? Om det inte finns en enda spelare i paket man kan packa. Ja, vi har alla dem, okej. Okay. What? 150, ey, low. Ej, vänta, är det på riktigt? Det är riktigt 154. Ej, jag visste inte om jag såg rätt, men det är riktigt 154 kittet. Ej, det är, ej, grattis. Det är legit ganska coolt att ha ett kit i FIFA. Men sen också, dagens bov. Dagens, alltså min värsta fiende just nu, Raheem the Dream Sterling. Han har inte ens capsen in-game, så det är no cap. Jag snodde det skämtet. Men tre står fel fot. Fy på dig. Alltså, tänk åt detta kortet. Vem röstar på Raheem Sterling före Son? Det har varit så sjukt av Son. Alltså, Raheem, hur kan han ens förtjäna det? Jag börjar low-key tro att det typ inte ens beror på rösterna. Jag tror att det bara är typ FIFA som bestämmer. Jesper Karlsson? Är det ett viceplay? Öj, 99 rörlighet och 99 balans. Och 97 uthållighet. Vänta, om han har 5 stora fel. Han har typ 3 stora, eller hur? Ja, okej. Okay. Så det är typ exakt samma kort som Raheem Sterling. Bara typ 300k billigare. Nej, alltså helt ärligt, jag hade så gärna tagit en Heung-min Son play of the month. För jag hade liksom planerat jättemycket för att starta Son to Glory säsong 2 då helt enkelt. Men så kommer Raheem Sterling. Jag kan lova er att typ 10 personer kommer göra den här specien. Men liksom, det finns ingenting nu i paket. Ingenting man kan göra. Detta är ändå 80 plus spelare. Det är literally ingen poäng alls att öppna paket. Jag vet helt ärligt inte ens vad denna video ska gå ut på. Alltså 80 plus, packlack just nu. Inte bara finns ingenting att packa, utan packlacken suger just nu. Det går inte heller att göra någon review på någon ny spelare, för det har inte kommit några nya spelare. Det här suger, såna här dagar suger. Tänk på fred, alltså. Jag menar inte att vara jättenegativ och klaga jättemycket, men man får inte ens boards. Så Gundogan för typ en halv miljon. Vi har Raheem Sterling play of the month istället för Son. Kan den här dagen bli sämre? Team of the year uppvärmning. Åh, oh, de gör sånt här. Jag måste vara helt ärlig. Jag gillar faktiskt när de gör sånt här. Det är riktigt kul. Team of the Year uppvärmning serie A. Tre anfallare som är 81 plus. Boys, i SPCs finns det literally denna fast 83 plus. Det är ett bättre paket. Alltså, som inte kräver att man spelar 10-15 matcher. Jag förmodligen kommer att få det gratis. Men på en vecka, 15 matcher är ganska mycket på en vecka. Men vad har vi honom då? Premier League! Åh, oh, Malangsar! Det är low, inte en så bra kort. Nej, det är nog bra kort. Han ser exakt ut som Kanté. Och det är Messi League Manager. Messi League Manager, om det inte är terrorism så är det rasism. Det är dåligt i alla fall. Det är bland det sämsta som finns på jorden. Messi League Manager, den som kom på det. Jag har inte spelat en enda Messi League Manager-match detta året. Men jag kommer behöva, för jag måste ha denna Malangsar. Jag måste
måste literally ha honom. Kommer du ihåg förra året och typ året innan det och typ året innan det, sista dagen på Team of the Year. Jag sa att förra året Team of the Year blev typ förlängt med 2 dagar, men sista dagen kom det inte en enda sak. Det kom typ ett daglig utmanings-NPC och paket liksom, men ingen spelar-NPC, ingen sa, ingen flashback, ingenting liksom. Varför inte bara släppa Team of the Year tidigare? Team of the Year uppvärmning, alltså jag blir inte upphypad för Team of the Year, om jag ska vara ärlig. Men för att få lite content, vi fick, när jag fick den här, 3 anfallare 83 plus. Jag tror att jag bara fick den för att logga in och för att ha spelat FIFA. Det är ganska nice, för man kan göra det på en del konton nu. Så vi öppnar bara detta och ser. Jag vet att jag egentligen borde spara detta, men jag kommer inte få en Team of the Year-anfallare detta året. Jag kommer förmodligen spendera typ 3000 kronor eller någonting på Team of the Year, men jag kommer överhuvudtaget inte få en Team of the Year-anfallare. Kan jag få en walkout här? Ja, det är en walkout men ingen bra. Det är Moreno. Gerard Moreno. Det är ändå bra. Om det är walkout bakom honom så är det okej. Nej, det där är faktiskt knappt bra. Det där är knappt okej. Okay. Det är på gränsfall till dåligt. Det känns bra, det känns, jag är glad, det är roligt, det är bra detta och kul. Men det där mina vänner, det var allting för dagens video. Det var ganska lame content idag, helt ärligt. Innan ni går härifrån kan ni gärna prenumerera så vi kan få 50 000 prenumeranter innan nästa sekund. Tills i morgondagens video, för det är daily uploads, det vet ni redan. Så får ni ha kött med allihopa. Det var allting för mig, ta hand om er allihopa och